The Bible talks about rivers of living water, not stagnant ponds, but living water. I think it's important for us all not to just be doing what we've always done, but think about what it is to continue to be a source of supply. I've always loved the sense of holiness. I just really do feel like every single year, it's not just a service, it's not just a big offering, it's a very, very sacred moment. You know, our church is just full of amazing people. They've all got dreams, desires, calling upon their lives. And then every year we've come to this Heart for the House, time or season in our church. And people have, stepped out, sacrificed, given their all as unto the Lord. And then you see the faithfulness of God come back on that. And you see God actually being faithful and the favour of God coming into their personal lives. And so, like Brian's saying, all these, rivers flowing and opportunities and that, it actually belongs to the whole house. The Heart for the House is the difference. This offering is that over and above that it has enabled our church to do those extra things when it comes to really doing some mission and some social justice on a big scale as we combine together. Year by year, we have the entire church making a difference, and every year we've just seen the faithfulness of God. And the thing I love is hearing the testimonies from people's lives of how they're seeing the overflow of it in their own lives. När vi startade vår kyrka för 10 år sedan som det är i höst, så trodde vi att det vi skulle göra var att starta en kyrka. Kanske nå några 100 människor och kanske på sikt bygga en kyrka som skulle påverka Stockholm. Och det är fortfarande vårt mål, men jag har insett mer och mer, inte minst de sista månaderna, sista året, att jag tror att Gud kallar oss till är så mycket mer. Jag tror att Gud kallar oss att bygga en kyrka som kan förvandla en nation. Jag tror att Gud alltid är intresserad av länder, av folk, av stammar. Bibeln talar om det. Varför skulle inte våran kyrka Hillsong Church Stockholm kunna vara det Gud använder för att förvandla ett helt land? Jag vet att det låter stort, men jag är övertygad om att om Gud har kunnat ta oss hit på 10 år, så finns det så obegränsat mycket mer som Gud kan göra. Jag tror inte utmaningen är om Gud kan förvandla en nation eller om Gud skulle kunna använda en kyrka. Jag tror hans utmaning är att hitta en kyrka, hitta människor som är villiga och säga att det är genom mina händer, det är genom mitt liv och genom mitt engagemang som Gud kan få med och förvandla en hel nation. Förvandla människors liv som inte ens vet om att bara om några år så kommer deras liv vara helt annorlunda på grund av vad Gud har gjort och på grund av dem som Gud har fått använda. Vi är inte här för att bygga en kyrka först och främst, bara för oss själva. Vi är här för att bygga en kyrka som förvandlar en nation. Om vi som kyrka ska kunna nå vår stad och nå vårt land, så krävs det mer än 2 personer. Då behövs att vi var och en bestämmer att vi är våran del för att kunna göra det som Gud kallar oss till. Att vi inte ser ner på det vi har, utan att vi tar det och använder det för att nå vårt land. Jag älskade pastor Brian talar ut över det här året på Vision Sunday. Att det här är ett år av new roads och new rivers. Nya vägar, att Gud kallar oss att gå på vägar som vi aldrig har gått på, kanske ingen någonsin har gått på. Men att det också kommer krävas strömmar av resurser som aldrig någonsin har funnits tidigare. Alla är attraherade av att gå på nya vägar, att vi ska kunna göra saker och ting som vi aldrig har gjort tidigare. Men det jag tror att Gud letar efter är människor som vill vara en del av det som kommer krävas, av förseelsen, av vara en del av den ström som kommer göra det möjligt för oss att kunna gå på nya vägar. Heart for the House, det är exakt det. Det är när vi matchar med våra liv det Gud kallar oss att vara en del av att göra. Det är därför new roads och new rivers är så powerful. Därför att det finns i Bibeln, Gud talar om det i Jesaja 43. Men också därför att det talar om symbiosen mellan Guds kallelse och det Gud kallar oss att vara med och göra. Alltid när Gud har gjort någonting så har det handlat om ett samarbete. Ett joint venture mellan Gud och mellan oss.
Jag tror inte utmaningen är att få Gud att göra det han har lovat. Jag tror Guds utmaning är att hitta människor som man kan arbeta igenom. Vanliga människor som du och jag, som är beredda att säga, vet du vad? Det får kosta i mitt liv för att se Guds löften fullbordas i våran stad, genom våran kyrka och för våran nation. Min dröm är att vi skulle vara en kyrkan som reste sig upp och sa, vet du vad? Vi bygger en kyrka, inte bara för det här, utan vi bygger en kyrka för nästa generation och för att förvandla en nation. Det är vad jag drömmer om och det är vad Heart for the House har potential att bli i år. En sak som är oerhört fascinerande, det är alla de planer som Gud har för oss i framtiden som vi inte vet om. Och ibland kanske det är tur att vi inte vet de stora utmaningar som ligger framför. Vi hade aldrig kanske trott att det hade varit möjligt. Som till exempel för drygt två år sedan när vi fick hela det som nu är Stockholm Norra, Hillsong Stockholm Norra, som en gåva in till kyrkan. Och på det sätt som det har hjälpt oss att nå människor som vi aldrig hade kunnat nå utan våran campus där uppe. Och vi vet att vi länge haft en dröm av att kunna ha en kyrka där vi når alla delar av stan. Vi har en stark city campus, vi har en stark campus i norra. Och jag har drömt länge och jag har nämnt ibland i predikningar att vi drömmer om den dagen då vi har en campus i södra Stockholm. Och vi har inte sett några öppningar för det. Men i början på sommaren och i slut på våren så lärde jag känna Tiglet och Lotta Malkey från södra Stockholm och som startade en kyrka där för några år sedan. Och vi började bygga en relation och de har varit med i Hillsong Network länge och kommit på allting som jag gjort under flera år. Och någonting växte fram där som vi började känna vad Gud är. Och under månader så har vi bett tillsammans och vi har sökt Gud och vi har sökt en väg framåt i den här season som vi är av New Roads, New Rivers. Och jag har stort förtroende för Tiglet som pastor och för Lotta och för det de har gjort där och alla de fantastiska människorna som har byggt upp det som tidigare varit Södertäljekyrkan. Och under den här resan så har de kommit till oss och sagt, Andreas, skulle det vara möjligt för oss att få bli en del av det Gud gör i Stockholm genom Hillsong? Skulle vi kunna få bli en del av Hillsong i Stockholm precis som vi gjorde i norra för några år sedan? Och den här resan har lett fram till något fantastiskt, att från och med nu så kommer vi inte bara vara en kyrka på två ställen, utan från och med idag så kommer vi vara en kyrka på tre ställen. Vi kommer ha Hillsong Stockholm City, Hillsong Stockholm Norra och från och med idag så kommer vi vara Hillsong Stockholm Södra.